Hejsan hejsan, idag ska jag visa några saker från Choice. Hur många plagg är det? Jag gissar på att det är 5 plagg. Alltså när jag filmar mina videos, jag kan liksom sitta i världens omatchande outfit som helst. För ni ser liksom bara det här. Och jag kan sitta i liksom världens mysigaste byxor. Look at these pants, I love them. Jag har jättefina strumpor med en fjäril. Så vig trodde jag inte att jag var. Vi sätter väl igång då. Så ska jag visa plaggen. Vi kan börja med en skjorta. Och det hade varit smart för jag knäppte den innan jag visade. Så då måste jag göra det. Ja, hur var det för er i skolan idag? Var det bra? Var bra. För mig var det skitsegt. Tråkiga relationer och blä, säger jag bara. Jag var nog inte så bra på att knäppa som jag trodde. Ups. Måste jag göra om det? Så, typ 50 000 minuter senare så fick jag till det här. Ja, det är då en skjorta. Och den ser ut så här, den är jättefin ljusblå färg. Och sen så har du då en krage där. Och sen så har den en ficka. Hallå, har jag knäppt den fel igen? Alltså nu blir jag verkligen trött. Så hur svårt kan det vara att knäppa en förbannad skjorta? Nu börjar det hända grejer här. Det är så komplicerat alltså. Skjortor och jag går inte ihop. Ja, nu tar vi det igen. Så här ser då skjortan ut och den har en jättefin blå färg. Och kragen är då... det här blåa då. Sen så blir det så här. Och sen så går det ner så. Och sen så har den även en ficka här. Som ni ser då så är det massa spets här uppe. Och det stämmer bra. Sen så ärmarna är helt i spets. Och sen så är det blått här nere. Samma på den andra. Och sen så här bak så är det då helt med spets. Så antingen kan man ju typ ha en bandotopp under. Eller typ ett vitt linne. Det blir jättefint oavsett. Jag tyckte den var superfin. Jag vet inte, närmast snart någon dag så kommer jag lägga upp bilder på bloggen på kläderna också. Så ni vet det. Sen så är det en till topp. Så ser den ut, så har den ärmar då. Och de går lite så här nedanför axlarna. Man ser. Ja, och sen så är det en cutout där. Sen så ser det ut så. Och sen så är det lite volanger. Och sen här bak ser den ut så där. Så den är väldigt, väldigt söt. Väldigt fin. Sen så har jag ett par svarta byxor, jeans kan jag inte kalla det för det är inte riktigt jeans. Ett par byxor, de passar ju skitbra och de ser ut så här. Så går de så. Den har lite så här cutouts och sen ser det ut som en liten fyrkant, ni vet, sånt är ju inne. Och jag trodde liksom att den skulle vara vid knät, men den är inte på knät, den är inte på lår, så här ser det lite konstigt ut. Men ja, de är snygga, jag kanske får fixa till bättre... slitningar. Men ja, de sitter för väldigt bra och de är väldigt bekväma. Så ja, de. Sen så har jag ett par leggings. De har sån här rymd print. Nej, vad heter det? Ja, de ser ut så här. Och sen så går de så här. De är väldigt långa. Så är de så. Sådana här rymdleggings helt enkelt. De är skitcoola. Och de är såhär lila, blå. Ja, väldigt snygga. Och nu här till den sista tröjan. Eller sista plagget överhuvudtaget. Alltså den här är så söt. Så söt. Jag dör. Mm. Det är en tröja. Den ser ut så här. Och sen så, alltså den är så fruktansvärt mjuk. Det är sjukt. Alltså materialet, jag typ dör. Fast det är inte så bra. Den ser ut så här. Den är marinblå. Och så ser den ut så. Och så är det en jättesöt katt på. Som ni ser så är det en jättesöt katt här på. Men kolla. Nu vänder vi på tröjan. Kolla. Kattsvansen är där bak. Alltså hur sött är inte det? Kolla. En katt. Den svans. Den är så mjuk. Och katten gör ju det liksom hur mycket bättre som helst. Plus svansen. Ännu bättre. Så den är jättesöt och jag gillar den jättemycket. Mm, vad mjuk. Det var då plaggen från Choice och jag är jättenöjd över dem. Den som jag är nog mest nöjd över är nu skjortan. Jag är så himla spänd på den. Jag kommer börja med den nästa vecka. Lite konstigt kanske, men ja. Och det är för att jag kommer fixa mitt hår i helgen. Och jag tycker att mitt bruna hår skulle passa bra till den. Lite konstigt tänkande, men ja. Idag i skolan hade jag den här frillan. Och jag har en sån här fläta. Snedfläta, sidfläta. Jag brukar inte alls ha det. Alltså jag har aldrig det. Så jag typ är en helt ny människa nu. Eftersom att jag har haft fläta. Till skolan. Senast jag hade fläta i skolan.
Det var typ i femman. Ja, typ femman. Denna veckan så tänkte jag göra en outfit of the week. Så att jag ska sätta på mig de jeansen jag hade förut. Jag vill egentligen inte splittras från de byxorna jag har på mig nu, för de är så mjuka. Jag får sätta på dem sen igen. Ja, men jag hoppas att ni är med den här videon, så hörs vi. Hejdå!